fan. Men då ska vi landa då och sen... Ja, i den här formeringen. Mm. Ja. Hur upplöser vi formationen då? Det är dumt att landa. Upplöser vi fyra grupper eller hur gör vi? Så, nu har jag tagit ett gäng bilder så får vi hoppas det blir något bra. Vi kan väl landa så här, det går bra, jag tror det. Eller ett försök. Det finns ju taxibanor att landa på. Gör ett försök, det kan bara gå skogen. Det kan bli väldigt troligt. Vi är förslag att vi inte gör någon form av fullreversering. Men tajtar vi ihop oss ska det väl gå? Ja, jag svänger vänster så går in mot fältet så kommer jag komma 104 här. Ingen reversering, tack. Ingen reversering, nej. Jag räknar att de längst fram gör det, va? Jag ligger längst bak så jag får göra dem jag vill. Oj, vad mycket fartyg du har lagt ut här, Lars. Fiskeflottan, det är en hälsning då. Vi ser nu vanan i den här igen. Jag går sakta ner till Alfa 8 och så har vi det hela vägen till landning. Nu ligger alltså det, på det är nu igen. Det kommer bli roligt, det är nu du ska ta många screenshots. Va, är det på riktigt? Ska vi göra en julgråslandning alltså? Ja, jag ska se hur det går. Det är klart att vi ska göra en julgråslandning. Det gjorde de ju jämt på division. Då får vi hamna lite snett. Det är en klassiker i sig. Vad är det här? En sån 1,5 km final också, Lasse. Ja. 50 meter måste det vara, det räcker. I en julgran, är det så? Väl, väl. Jag har på lägen. Ja, det står i bestämmelserna. Så det är ju inte helt klart vem som leder just. Får man ta taxibanan eller ska alla på huvudbanan? Alla står på huvudbanan. Annars räknas det ju inte. Ja, det är ju schysst två som ligger längst ut. Om ni får väl svänga på lite på slutet här. Jag kommer sätta på en ljusbil, ja, men det gör väl ingenting. Frågan är om man ska sätta sent eller tidigt. In, va? Så att de som är längst bak sätter sig först. Jag har aldrig varit så nära. Jag glömde in mig. Ja! Längst bak. Åh, så utomhållande! Sådär, perfekt! Längst bak höger studsade fint för att säga. Kom ju ner allihopa. Helt otroligt. Jävligt bra alltså. Jag screenshotade hela landningen. Någon som har dött. Nej. Det är otroligt. Du är inte klok ju. Jag ska inte gå till. Nej, vi får göra ramet. Ja, det var faktiskt osannolikt utfatt på det här. Ja, det är en fjuling när vi har gruppstart eller? Vad fan på fyran till höger var jag egentligen? Trean klämde precis in mig. Det är otroligt effektivt. Vi kan ju landa allihopa på torsdagsuppdragen nu. Kan man ju lyfta ner flygtiden så kan man sluta en halvtimme tidigare. Mastram, de kan ju stoppa sin julgran där över, för de landar ju inte i formation. Det här ska vi skicka till F-17. Ja, just det. Den här tunnisar som inte blir flyga. Baka till i granen så låg den på banan. Men Lasse, varför ska vi träna samling när vi kan göra 12 plan i gruppstart och landning? Ja, det är ju egentligen ganska onödigt, ja. Ja. Men det var riktigt jäkla bra. Alltså. Är det någon som är svetsig här? Handflatan nu då? Handflator en A. I båda vänsterhänderna. Jag höll på att flyga kapp julgransfoten så jag var tvungen att rycka upp nosen för att få bort farten. Jag hade ungefär Alfa 8 i landningen, va? Så det var väldigt mjukt och fint. Så att ingen fick ingen punka heller. Jag hade ganska hög fart faktiskt.